Sommaren 2020 har minst sagt varit en annorlunda historia. Men nu börjar den gå mot sitt slut. Bara för ett par dagar sedan så började naturen byta både färg och form. Och det här innebär att det börjar bli dags för Predator Fight. Lagen kommer i år att tävla på 3 helt olika lokaler. Vi kommer få se ett abborrfiske i skärgårdsmiljö, gösfiske i en stor insjö och vi kommer få se gäddfiske i ett dramatiskt älvsystem. Vinsten är allting. Alltså det är roligt att fiska, men det här är en tävling. Det är verkligen the best of the best som tar hem det. Bakom mig här har jag regerande mästare, Team ABU Garcia, som gör sig i ordning för att försvara fjolårets titel. Det börjar bli dags. Predator Fight 2021. Nu kör vi! Predator Fight 2021 arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, båtförsäkring sedan 1916. Fishbreak, världens största fiskeapp. Grunddels, kläder för oss sportfiskare. Mojo Boats, störst i Sverige på sportfiskebåtar. Lowrance, ditt förstahandsval när det gäller att hitta fisk. Humminbird, simply, clearly, better. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Leech, polariserande glasögon för oss sportfiskare. Och Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. For all of our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce, sportfishtackle.com. Lagen som tävlar i årets Predator Fight är Söder Sportfiske, ABU Garcia, Savage Gear, Vestin Fishing, Catch with Care och 13 Fishing. Innan vi drar igång årets första fight har vi här ett meddelande från vår huvudsponsor, Atlantica Båtförsäkring. Hej, det här är Tobias Franstam från Team ABU Garcia. När du väljer båtförsäkring är det viktigt att ha en försäkring som innehåller så mycket som möjligt. Givetvis ska den vara prisvärd, men det viktigaste av allt är att personerna bakom försäkringen förstår vad båtliv och sportfiske handlar om och kan hjälpa dig snabbt och enkelt om olyckan väl är framme. Och det är just av de här anledningarna som jag tycker att Atlantica är så bra att försäkra sin båt hos. Vi tackar för det och dyker rakt ner i reglerna. Idag ska lagen ge sig ut och fånga 5 så långa abborrar som möjligt. Minimimåttet är 30 cm. Förutom dagarnas poäng finns Big Five som baseras på lagens längsta gädda, gös och 3 längsta abborrar. Poängen för Big Five delas ut vid finaldagens slut. Om någon av de deltagande lagen skulle få en stor gädda under abbordagen går det att spara den till Big Five. Du kan alltså alltid uppgradera din Big Five. Det känns sjukt bra. Jag är övertaggad. Det kan ju vara en nackdel, men jag är verkligen så laddad för den produktionen. Jag har aldrig varit så taggad faktiskt. Att lyfta bucklan i Predator Fight skulle jag ranka kanske som det största hittills i det. Av alla 3 produktioner vi gjort. Det är 3 arter. Det är 3 olika svårighetsgrader man måste bemästra egentligen. Så det är en true champ att göra det. Alltså vi känns sjukt förberedda i år på något sätt. Det känns bra inför alla vatten skulle jag säga. Det är väl kanske första dagen som vi känns minst förberedda men ändå tillräckligt förberedda.
Det faller planen väl ut, då sopar vi hem det här. Fisket i skärgården, det är ganska tacksamt fiske om man vill få mycket fisk. Man får snabbt svara att fisken är av eller på. Det svåra är ju verkligen att dra de här som är lite större än den här stora massan abborre som är 0-500 gram. Så att får man 5 stycken 35 cm då är man sist den här dagen tror jag. Och får man 5 stycken 40 cm så är man nog 1 eller 2. Det gissar på i alla fall. Alltså man vet ju att alla som är med i det här vill vinna det här mer än något annat. Jag vet att alla är grymt förberedda. Alla är jätteduktiga sportfiskare, annars skulle de inte vara här. Så att det är ju coolt. Så vinner man då är det ju stort. Medan lagen förbereder det sista innan start ska vi få en inblick i dagens tävlingsvatten. Här för att presentera det, Emma från Sportfiskarna. Roslagens skärgård består av hela 13 000 öar och bjuder på en unik miljö att både vistas i och att fiska i. Tack vare det fria handredskapsfisket så är sportfisket tillgängligt för allmänheten och tack vare allemansrätten så kan vi både gå i land och övernatta. Skärgårdens unika karaktär och utformning gör att det snabbt skiftar från innerskärgård till ytterskärgård och det här ger stora möjligheter till ett varierande fiske. Området håller ett starkt bestånd av abborre, men för att vinna så krävs det att allt sitter, både teknik och taktik. Abborren är, mycket tack vare sin stora utbredning i landet, men även den goda smaken på tallriken, en av svenskarnas absoluta favoritfiskar. Och många av oss sportfiskare började sin karriär genom att just meta abborre. Du vet väl om att Sportfiskarnas YouTube-kanal är fylld av filmproduktioner om bland annat gädda, abborre, öring och fiskevård. Så kika in det idag. Henke, i år är det som förra året. In med kaklet, det är vi som ska ta det. Häng med! Och heja på oss! Vi behöver det. Och ni kommer få se ruggiga fångster. Eller hur? Garr. Bang! Det är lite blandade känslor. Alltså, Savage Gear har ju en hel del att bevisa när det kommer till de här tävlingarna. Men i år är vi fan så taggade alltså. I år har jag ju min kära bror som radarpartner i båten. Och det är lite annorlunda, men vi fiskar faktiskt väldigt bra tillsammans. Vi vet hur vi fungerar och jag tror det är en stor fördel faktiskt. Min brors styrka ligger nog i det han har lärt sig från mig, tror jag. Ska räkna med förtjusning, sa jag till någon här utanför förut. Det är nog ganska korrekt. Men det känns bra. Rekfisket, vi har fått de svaren vi behöver, tycker vi. Fiske. Du kan aldrig vara säker på någonting. Väder och vind växlar. Men vi har haft en bra abborrsession. Vi har haft en bra gödsession. Och vi har haft ett bra gäddfiske. Så att vi känner oss ganska nöjda. Dag 1 så kommer vi fiska abborre. Det är egentligen den arten som vi känner oss minst bekväma med faktiskt. Under rekfisket så hade vi dock väldigt bra fiske. Nej, men jag tävlar väldigt mycket, främst gäddfiske. Så att det är klart, nu ställs man mot Sveriges bästa sportfiskare. Så att, är det någon gång du ska prestera så är det nu. Lite broderligt gnabb kan vi nog räkna med i Savage Gears båt idag. Men nog om det nu, för det är dags att släppa iväg lagen. Alla tar den vägen ut. Här var det så jävla coolt. Här hade vi jag mitt i alltså. När vi stod och fiskade, helt plötsligt bara... Uff! Adam fram med en bold och så bara... Ja! Där satt den!
Så. Åh jävlar! Ja, de är på och... Nej, kolla ni efter. Han står där nu och glor. Det var ingen jätte, men... Abborre? Ja, visst. Första kastet, kontakt. Bra, men de är lite mer domestic verkar som. De gick på bara... Sen här väntar vi lite med nu. Och så tar vi nya Bullet Head från Owner. Texas rigg, ready to roll. 5 gram och 3,5 gram. Det här blir grejer, det vet du. Han mår bra. Lite nervös. Lite stressad. Men bra. Fiskat massor. Druckit mycket vatten. Gjort armhävningar. Sprungit. Käkat LCHF. Nej, jag har fiskat massor. Jag sa det till Adam sist här att fan, det ska bli kul att fiska abborre. Alltså. Det är någonting som jag gör alldeles för lite. Men nu när jag var ute med Adam så jag tyckte det var roligt. Jag kommer gå all in för att fiska mycket teknik, finess, det här småpillet, det som kan avgöra så fantastiskt en dag som denna. Jag har rekfiskat flera dagar på samma tävlingsvatten och där har såklart det varit bättre att fiska med mindre grejer, finessstilat och verkligen in i träcket. Klaffar allting så tror jag vi kan vara jäkligt heta på abborren. Och gösen är mer en gambler för våran del. Även om vi vet hur vi ska ta dem så jag säger abborreda. Det kommer att bli boof! Helt otroligt, de har hittat precis samma fläck som vi. Det är så sjukt där. Det är likadant varenda jävla år. Vi var inte själva, det var som väntat. Jag gissar ju på att Rappola och Westin skulle ligga här uppe, mycket riktigt. Vi har, vet inte hur många hektar skärgård vi har att fiska på, men tydligen så är vi inte så innovativa. Tänker likadant. Men nu ska vi börja fiska. Jag börjar köra med ett crankbait eller jerkbait om på en fråga. En sån här spintail kan vara sjukt effektivt att använda just som sökbete just för att leta rätt på fisken. Vi får se. Ska börja fiska oss framåt här och leta upp lite fisk. Se vad vi kan hitta. Men det är en klassisk grunda skärgårdsmaror liksom. 1 meter, 1,2 meter gräs. Försöka leta lite gräsfritt. Försöka hitta grupper med fisk. Jag kommer börja med nya lilla bulltees här. Perfekt för sånt här gräsfiske. En fin paddel som ger en ettrig och rullande igång. Kan vara så att det är fisk här. Det är den första fisken. Hörru. Bra Jörgen. Ingen stor, men det är en fisk i alla fall. Ja, det är alltid något att börja med. Hovarna för säkerhets skull. Du börjar med den där goda färgen också. Ja, jag hade satt på samma som du hade, men jag tänkte det är onödigt. Den är fin den här färgen för att vara grön. En liten gräsabborre. Lite gräslig faktiskt. De har så superfina färger här, abborrarna. De är riktigt, riktigt fina. Vi följer på målsnöret förra året och i år ska vi försöka göra allt för att det ska hålla hela vägen. Vi har en bra plan och jag tror med lite medvind och nedförsbacke så ska det gå vägen i år.
Det kan vara så ljuvligt, men det kan vara så bittert, tufft också. Så det är liksom hela kavalkaden av känslor man går igenom de här dagarna. Jag tror det kommer att bli extremt jämnt första dagen. Och kan man få 1-2 fiskar som är lite större så kommer det bli oerhört värdefullt. Vi har självförtroende för abborrfisket. Det känns som vi har en bra plan och ett bra område vi ska fiska i. Sen är det bara att fisken ska samarbeta lite grann också. Som det ser ut nu så kommer vi köra 100% på abborre dag 1. Försöka få en bra placering. Dag 2 kommer vi köra gös tills vi är nöjda med gösarna. Eller hoppas att vi är nöjda och försöka få en lång gädda också. För där vi fiskar gös är det mycket lång gädda. Och finaldagen är det älv, så det är väldigt opålitligt. Så får vi med oss en Big Five-gädda från dag 2, då ligger vi bra till, förhoppningsvis. Det är vår plan. Det är kul med tävling och det är ändå rätt kul att det ligger flera båtar i samma område. Jag tycker det är lite roligt. Jag trodde inte de skulle lägga sig där i hålet det första de gör. Var du där när på reke eller? Ja, det stod inte en fisk där. All fisk stod i gräset. Kör med en shadow wrap nu, en 11 cm som är suspending, som hänger. Så man kan bara låta han meta liksom. Victor är expert på det, men metan över gräset, jerkan, så kliver de upp. För många gånger är de så väldigt tryckta kring gräset. Dels för att det är mycket gädda, men också många av de här områdena har ju otroligt mycket säl. Och då blir de mer och mer tryckt. Så det blir mer och mer viktigt att fiska nära dem och att de får lite extra tid många gånger. Ja. Bättre? Ja, jag tror den är bättre. Ja då. Är du med? En godkänd va? Ja. Snyggt matte. Nice. Ankrar. Jag tar ett kast direkt. Ja, gör det. Shadow wrap. 34 cm borre. Shadow wrap. Sjukt kul över gräset. Släpper tillbaka den där. Det vi hoppas på att vi ska ganska snabbt nu öka på. Jag skriver upp den här på en gång. Ja. Ska jag låta den ligga framme den här. Jag och Victor, vi fiskar extremt bra ihop och vi kompletterar varandra bra. Speciellt då vid abborrfiske så kanske jag är lite mer finessig och Victor kör lite tyngre, lite större så att vi hela tiden vi är beredda på vad abborren vill ha. Abborrfisket, dag 1, det är en dag som kommer bli sjukt tajt. Alltså det kommer bli fruktansvärt tajt. Och vi hoppas verkligen att vi har rätt taktik. Det är sjukt mycket gräs och vattenståndet i havet varierar från dag till dag. Så kommer vi ha lågt vatten så kommer vi få adaptera och kanske ändra om utrustningen helt. Är det högt vatten så kommer vi kunna fiska på som vanligt. Men vi kommer att fiska jigg, vi kommer fiska med finessmetoder. Men vi kommer också att fiska med reaktionsbeten och hoppas på de här lite lättare fiskarna. Men som det ser ut så tror jag att vi kommer få kämpa för varje centimeter. Finaldagen, älvgädda, det kommer bli en show. Alltså. Har vi tur och älven är på sin rätta sida då kommer det bli en fantastisk dag. Alltså det kommer bli sjukt kul och vi kommer se stora arga gäddor. Bättre? Ja, nej, jäkel. Det är en stor id. Ska jag hova eller? Nej. Den är ju stor. Det är ju bara en stadig id. Shadow wrap. Räknas längden. Ja, precis. Får vi ta en sån eller? Vad jag trodde det var en bra borre först. Ja. Ja. Stabbig, men vi får gå tillbaka.
Första stället här är en vik med massa gräs. Här, och det känns som att man får de här i sista 30-40 metrarna av gräset. Jag fiskar med en jigg med offsetkrok. En piglet på nu. Och här är vår plan att verkligen borra oss fast med bara 2 ankringar på 1 timme typ. Där! Bra hugg där! Jättehårt fint hugg. Det var ingen liten abborre, det kan jag säga alltså. Men det går snabbt. Jäklar vilken schysst hugg jag hade. Jag tänker på hur många kast jag har gjort när de väl har suttit har de ju bara så här pong. Sådär ja. Men den var inte tillräckligt stor. Nej. Oj, det där var ett över... Det är en 30. Det är en 30. Överdrivet hårt mothugg nästan. Men det var för att vi pratade precis om att de stora fiskarna har bara tjongat i. Alltså, det var liksom ett gäddmothugg där. Men... Nej, nu, bättre fisk. Jag tänker inte låta bli att inte titta hur lång den här är. Den är stängd. Ja, det är bättre. 32 centimeter. Ja, den här är absolut bättre. Snabb. Yes! Jajamän. En fin. Inget monster men... Där ja! Yes! Den är lång. Ja, men det är faktiskt bra. Bra där! Yes! Den är fin. Vi är så taggade! Vi vet att det ska ligga 1 timme. Vi räknar med 2 fisk på 1 timme. Och så hugger vi första kastet. Sen blir man helt så här... Och den har släppt. Den typ flög in i honom. Piglet. Dykte han. Oj, den är ju nästan 40. Den är 40. 40 centimeter. 40 centimeter. Fy fan vilken skön öppning. Yes! Underbart. Men så här, vi kan säga att gäddor ska vara långa och smala. Det är inte abborrar. Nej, det är så perfekt helningsfisk. Vad skönt. Tar vi en till. Fy fan vad skönt. Nu är det hett. Nu ska vi komma ihåg nu då. 40. Hur kan det vara 40? Hur lång var din? 32. 32, vi har fått 40. 41,5 och 43 fick Niklas. Det var här. Och det var ju liksom... Men nu är det hett. Kilo plus borrar. Nu jag trodde aldrig att det var 40. Ta en till så skriver jag lite. Nu hugger vi dem. Så skönt. Och så bra hugg också. Den var så attackerande bitte. Klockan är... Vad står klockan på Garmin där framme? 8.40. Där, ja, satt den. Inget monster så. Men också lång och smal. Niklas kastar ut direkt. Jag hinner inte skriva upp. Yes. Jo. Piglet. I våran smältfärg va? Glödhet. Oj, det är så kul! Älskar! Bara få lite fisk på pappret. Om 40. Jag hittar mellan oss och den här bojen. Nej! Oj, den här är fin. Det är bra. Det är bra. Oj, den här är, du går den här är nog fan. Jag ska alltid stå framför dig när man hovar, så inte glömmer bort det. Svårt att säga alltså. Och det är ingen elmotor. Nej, den är nog inte så stor. Nej. Ja, den är lång ändå. Ja. Jävlar. Det är mycket. Nej. Den är lång. Ja, det är det. Yes. Det är så hett. Har du gjort ett kast med? Det är 3 i rad. Det här är närmare. Den är jättesmala. Ja. Men... Och vad är det för fiskar som har kommit in här? 36. Sjukt fina. Så. Skriver upp den lite snabbt. Jag har spö bakom dig där nu, gubben. Det gäller att smida järnet medan elden är varm. De är igång här nu. De är riktigt igång nu. Men de var inte det i de första 5 kasten? Nej, men det kanske kommit in ett stim eller någonting. Så hetsar de lite varandra. Det är förvånansvärt. Men det är sjukt svårt att känna huggen. Att alltså, de är slanka är jättekonstigt. Ja.
Söder Sportfiske hittar rätt in i fisken och har redan ett nästintill fullt papper. Samtidigt är ABU det team som har åkt längst, hela vägen ut i havsbandet. Helt klart ett vågat beslut. Så här på kusten, desto längre ut man kommer i skärgården desto sämre fungerar abborrens lek och uppväxt. Men kommer man ut långt i skärgården och hittar områden som håller abborre, då har de dukat bord. För det finns så mycket storspigg i havet nu för tiden. Storspiggen har ökat säkert med faktor 40-50 de senaste 20-30 åren. Det är alltså oändligt mycket storspigg. Och det här är en sån vik som ligger långt ut i skärgården och här inne tror vi att det finns stor abborre och spigg. Nu tar vi första kastet och så glider vi inåt här och ser vad som händer. Det kan vara svårare här ute. Vilken abborre! Jädrar! Hade du efter? Ja, jädrar vilken abborre! Jag hade lätt en typ 43 abborre. Alltså var det där en abborre? Det kan ha varit en id också. Det där var en så stor abborre. Herre jösses! Då är de på plats. Alltså det var en så jädra stor fisk det där. Det här är en jävla... Nej, det här är en liten fisk. Ja. Men det är en fisk. Första och de är på plats. Ja. Du skulle sett den abborren som var efter. Det var som en jäkla gädda som kom. Bra Henke. Dagens första fisk, inte den bästa. Men jag har den också. Jag har den också. Och det är massa abborre efter. Vi kommer att ha en rolig dag. Vänta, du behöver inte fastna inte men. Jag försöker. Så jag har en. Dubbelhugg. Vad har vi fiskat? 1 minut. Ja. Jag ska ha rossen som efter. Den är sett 36. 36. Alltså det här är verkligen skitsamma, jag lovar det. Och min är 35, Johan. Jag tycker den här tävlingen är rolig för att vi har 3 arter. Vi har gösen, vi har gäddan, vi har abborren. De lever väldigt olika. Allt från grunda gräsvikar till frivatten. Och man kan inte förlita sig på en teknik för att vinna predatorfight. Man måste visa att man kan använda elektroniken på bästa sätt. Man måste visa att man kan hantera i stort sett alla situationer som man möts för som predatorfiskare. Och är man fullfjädrad, då vinner man också. Vi har ju kört en del träningsfiske och rekat vattnen för att lära oss känna olika vattnen. Och abborrefisket, gösfisket, det känns riktigt bra. Gäddfisket däremot känns väldigt ostabilt. Det är ett helt nytt vatten för oss. Där vi inte har jättemycket erfarenhet sedan tidigare och framförallt inte den årstiden. Så gäddvattnet är det vi farar mest för. Både jag och Henrik är duktiga fiskare. Vi vet att konkurrensen är stenhård, men den är inte hårdare än vi. Vi ska ta det här igen. Nu kör vi. Vi har ju åkt ganska långt ut. Och anledningen till det är att vi vill absolut inte ha konkurrens. När vi har träningsfiskat så har fokus legat på att hitta sånt som vi absolut ska få själva på. Och det här är ett sånt ställe där vi har hittat helt enkelt. Så här tror vi att det går mycket att stor fisk. Där har vi en. I droppet. Ingen jätte. Nej. Oj. Fisken fortsätter nappa. Känns skönt. Vår tredje fisk. Ja, men en skön start är alltid viktigt. Alltså, vi är beroende av 1 till 2 ställen. Hade detta inte visat sig vara någon fisk alls på, då hade det känts tufft att vinna denna dagen. Men nu är det fisk här. Jag tror att det här är bara starten. Tobbe har den där nu. Gädda va?
Ja, en liten borre. Liten och liten, det är bara en 38 eller? Så jag tar hoven eller? Fan, jag hade hugg. Det är en fin borre, Henke. Ja, så jag tar hoven. Ja, gör det. Det är en riktigt fin. Jag kör den här nya linan som heter Floor Shield. En jättefin blandning mellan fluorkarbon och nylon. Härligt Tobbe! Jag släpper Och hoven. den är väldigt liksom bra för att köra just det här crankbait-fisket med. Den svävar i vattnet. Och jag kör med den här Berkley Wakebull. Litet ättigt bete, simmar precis under ytan. Perfekt när man kör såna här grunda tångbälten. Flygande start för ABU och deras höga spel verkar än så länge bära frukt. Hos CVC har båten fått visa vad den går för. Alltså, vi har förflyttat oss rätt så långt och väldigt snabbt. Adam körde som en... Ja, hur som Alltså man säger så här, drive it like you stole it. Ja. Annars räknas det inte. Nej. Men nu är vi på ett ställe där vi... Sist jag var med, vi fick fisk på 40 centimeter och Adam har lurat några riktigt fina fiskar här. Så att, Jag drog ett par över kilot där. Och... Men det som jag har märkt som har ändrat sig, det har blivit mycket klarare i vattnet. Det är helt annorlunda förutsättningar mot när vi var här sist. Så att vi får se om de står kvar. Fisk. Bra. På bond. På bond? Ja. Ja, det är bra. Bättre? Ja, det är fint. Det är stor. Det här är en stor. Bra, snyggt gubben. Och den där är ruggigt fin. Ja, snyggt. Boom! Nu ska jag pappa själv igen också. Lugn och fin. Det är 9 miljoner spön där. Ska slå ett slag från nya Owner STY. Det är alltså då en helt flat träkrok med bra brett gap. Den här är gjord för jerkbaits och hårdbeten. Du ser, den hamnar liksom strömlinjeformat, greppar bra utåt. Till skillnad från en klassisk ST36 som har raka skänkar och samma gradantal på böjen, så kommer de här att fånga mera fisk. De kommer kroka fler hugg. Och det är liksom, rent matematiskt så stämmer det. Och rent, vad säger man, praktiskt så stämmer det också. Så att, here we go. Jävligt nice word där. Ha! Rappa upp en på kilot nu. Det behöver vi. Där då. Härligt. Nej, fin. Du kan ta hoven. Du har världens jävla växtbälte på, kan jag säga. Du, det har jag inte. Det här är en jätte. Det här är en jätte. Åh jävlar. Ja, men hoven ligger ju här. Ta den då. Ja, men lugn och fin gubben. Du höll på med en jävla fippel. Det här är inget fippel. Boom! Du, nu är det så här. Här ligger vi. Det är världens håla. Det är så jävla coolt. Men Adam, du måste vara mer konsekvent. Du bara... Är du med? Vadå? Jag trodde du hade en sopsäck på. Bra jobbat! Det här är en Det är, tank alltså. det är sådana där vi ska ta. Adam, I love you. Likewise, my friend, likewise. Tada! Snyggt gubben. Det här är en fin pjäs alltså. Och som jag sa med STY-kroken, den satt som naglad i överläppen på han. ...43 centimeter. Precis som fisk vi vill ha. Bold. 110 mm. Det är inte för stort för de här tanksen alltså. Jörka händer med lite slacklina. Har bytt ut krokarna på dem till STY-krokar från Owner. Och de sitter som en smäck. Är så nice alltså. Smäck! Coolt.
Den där satt bra alltså. Du sa liksom bara, ta en kilos nu. Och så bara, ja. Men jag trodde du drev med mig, vet du. För du stod liksom och bara pressade in den. Eller hur? Alltså, ja, men jag höll press, ja. Ja, du höll press, men det var ju ingen som helst grej på spöt, va? Så att jag tänkte, antingen har du liten och sen världens kabomba-gräs på liksom. Sen, den är ju stor! Fan, jag hade ju hugg direkt och sen ingenting. Tar vi en till? Ja, ta en till. De går det som är nice, den här, vad heter den? EX-sten. Ja, men den där var ju inte mycket att göra för henne. Ja, men de är här. Jag gjorde precis som du. Par, jerk och så bara låter den hänga där, suspending. Och då tar de. Det är så jävla coolt. Så. Den här släpper vi tillbaka, den här lilla rackaren. Bye. Bye, bye. Där står de. Kolla. Där in till vänster. Där har du ett stim. Ser vi ganska tydligt här på sidescannen att vi har ett stim som står där inne på det grundar av här in mot ön. Det ser ut att vara större individer också som står där. Ja, faktiskt. Där hade jag ankra. Det är också en bra jävla stöt. Alltså, varför de klipper inte riktigt liksom. Där hade jag fan med abborre alltså. Nej. Gädda igen? Ja. Behöver du hov? Ja. Oj. Det är en Big Five-gädda. Nej, vänta. Hov. Ja, jag är med. Tror du det är en jätteborre alltså? Ja, det tror jag med. Akta. Ja, men... Så ska de ta! Snyggt jobbat! Vilken kloss! Varsågod! Brutalt fin. Tyvärr så är den lite hög istället för lång. Det är riktigt superabborre, men det är... Så här ska de se ut här. Ska vi bara ta 4 till i samma size tycker jag. Snyggt jobbat brorsan. Jag har ju stått nu hela morgonen egentligen för att fisket har varit väldigt trögt, så jag har stått liksom med en Carolina rig med en ribworm. Och det här gör att du kan fiska extremt långsamt. Den här blir liksom helt svävande i vattnet. Ja, det där är ju helt fantastiskt alltså. Det är det där vi har väntat på. Vi vet att det går stor abborre här, men just när vi ligger längs en kant så här så kommer fisken röra sig extremt mycket upp och ner. Så gött alltså. Nu tar vi 4 till. Ja, vi ska testa ett nytt område här. Se om vi kan hitta någon fisk. Det har liksom varit utspritt bara. Någon här och någon där. Inga stim eller koncentrationer än så länge. Vi får väl se. Undrar vad det här är för fiskar alltså. Men det är en grupp med fisk här som... Nu är vi stannade liksom.
geting eller id? Ja, geting. Det är en där och en där. Ja, det är inga koncentrationer direkt. Det är lite för små. Den hög på en motor oil pepper. Ska du inte mäta eller? Nej. Fin alltså. Jättefina i färgerna här, abborrarna. Men lite små. Lite små. Nej, jag tycker fan vi försöker ta oss in i grunda viken. Ja, det verkar ju så. Så vi i alla fall får några timmar där. Jävlar! Ser du den där då? Det var ingen liten fisk det. Nej, jag vet inte vad det var. Det måste ha varit en rätt stor gädda ju. Ja. Jäklar. Det var en bra fisk alltså. Vilken jävla virvel. Vi åker fan härifrån alltså. Ja. Det duger inte. Nej, vi tar... Det duger icke. Våra lite specialare. Det här är inte den start Westin hade hoppats på. Men samtidigt så är det andra båtar som håller till i samma område och de verkar stå inför en liknande situation. Det är lite oroväckande. Fisket är ju alltid olika från dag till dag, men de ställena vi har kört av nu, det är sådana här ställen som det står normalt sett någon större fisk. Och nu har, vad vi vet, då, inte varit i kontakt med någon av dem än. Och det känns lite sådär. Men de rör sig väldigt mycket tidigt på morgonen. Nu. Bättre? Nej. De rör sig väldigt mycket. Och det gäller liksom att bara träffa rätt och få rätt fisk. Och sen är man hemma liksom. För det är trots allt 5 fiskar vi behöver idag. 5 över 40 så kommer vi att vara nöjda. Oj, det kommer... Alltså, eller idarna. Ja, där, nu då. Nu då, bara. Ja. Ja. Ser bra ut. Är det en jätteliten gädda? Nej, det är en borre. Nej, det är en borre. Ja. Är den godkänd eller? Ja. Tvek kan lyfta upp han så han inte fastnar med kroken. Ja, andra fisken på pappret. En 31 centimeters. Men vi ska ha större än så. Fisket vi bedriver är ju inte riktigt mängdfiske som man kan ha här i skärgården, utan här är det mera riktat på lite större individer liksom. Ankra igen. Kanske här så har lite motorsutrymme. Nu då. Jag vet, de går ner i gräset känns de så jävla stora. Man vet ju inte om det är en stor eller om den... Alla såg att den gick loss ur gräset. Ja, men den här går ju inte som en pytteborre liksom. Ja. Nej, den här är stor. En kilos. Åh jävlar. Yes! Det är så svårt. Yes. Det är så svårt. Fisken innan du bara, den är stor, så går den i gräset. Kanske gräset. Vilken ross. Det är de här. Det är ju här som bor här. Det är ju här som bor här. Lanker. Bang. En kilos fisk. Men hur lång är den? Jag stänger igen. Nej, den är bara 40. Där är han emot. 41. 41. Bra Henke. Nej. Ja, men liksom... Jag drillar den ganska hårt. Nu är det mjukare spö. Åh, det är bra fisk. Oj. Skitfin. Ja, vi drillar den ganska hårt. Bra Henke. Jag står på fel sida, men det spelar ingen. Jättefin. Kom igen nu.
Kom igen! Där! Ja, nej! Ja! Yes! Det är en till 40. Henke! Ska vi säga, man vill, oavsett storlek så vill man drilla en väldigt, väldigt hårt pressad över. För det är enormt menat det här. Vi kommer inte tappa fisken för att man tar i. Men det är väldigt stor risk att tappa fisken i gräset. Vilken firre! Vilken firre! Fan vad kul! På finessen igen. En till kilosbit alltså. Här, man ser att den har verkligen... Oj, jag har fisk! Är det? En liten. Nej, det var gräs. Nu är man het. Nu ser man inte på betet här, men... En liten piggster och en 5 gram skalle. Över 40. Fruktansvärt bra. På riktigt, tänker jag. Den där är en sån med paddel. Det finns sådana curlis här också. Ja, det kommer gå in på sen. Men sen kan jag köra en curl tease definitivt i det här fisket också. Om det är så. Men det kändes sjukt fin den här. Jag gillar den lilla paddelgrejen på den. Bra Henke! Oh, där va? Bra fisk. Bra fisk. Jäklar. Nu är du on fire. Finessskallen igen alltså. Man bara lirkar upp det. Man kommer i alla fall inte historien, men kommer i alla fall byta ut en fisk, det kan jag säga. Ja, den är jättefin. Den är jättefin. Shit. Den är jättefin. Här är ännu större. Nej, det gör jag inte. Nej. Det är kilos. Yes, det är kilos fisk. Back to back. Kolla, den här är ju gris. Back to back. Kastar ut, får en skitfin. Ja, det är grejer. Shit, vad kul. Det här är ett stort skalle på. Vart sitter betet? In the mouth. Ja, han tog långt in. Så, det är lätt att kroka av ändå. Oj, vad fin den är. Ska vi se. Den är diktan. Den är 40... Vänta, vi kan få den till 43. Den är diktan, ja. Den är 43 centimeter. 43 centimeter. Stockholm och borre. Söder fortsätter att visa vägen. Första teamet över 200 cm. Bakom jagar ABU och CVC som också de har riktigt bra fart på betena. Vi har fyllt pappret mellan 40 och 34. Jag slängde i någon fisk som eventuellt kan ha varit en uppgradering med en centimeter. Men vi ska in här till grytan. Det är där det liksom ska, enligt planen då, smacka lös ordentligt. Det här, det är så att säga bara epilogen. Jag vill inte gå i den där på sidan där liksom. Den där. Ja, det ser ganska lugnt ut va? Ja, jag tycker det. Ja. Då kan vi fiska igen tror jag. Vi gör så här, om du kommer fram. Vi fiskar här bara med elmotorn tror jag. Och så, så fort vi kan här ska vi göra en riktig ankring så att säga. Ja, här vi vinner eller förlorar. Så är det. Vad sa du Henke? Där har jag. Bra. Är det borre? Ja, jag vet inte fan. Nej. Fan är det? Jo, det är en bra borre. Jag har hoven. Ja. En riktigt bra. Panana! Ja, härligt. Yes. De står här inne och lurkar. Det här är en riktig luns. Ja, det är såna här vi ska ha. Gött. Ja. Henrik Kalén, vad säger man? Fy fan, pulskärd sviker aldrig. Grabben från Skara. Slätta. Metat trana i Hornborgasjön.
Vilken jäkla ross, Henrik. Hur fan? Den där är sjukt stor. Ja. Den här är sjukt stor. Det var de här vi kom för. Det här är en ross. Du, den här är sjukt stor, Henrik. Ja, jag vet. Den här är helt sjukt stor. Yes! 46 centimeter. Det här kan nästan vara dagens abborre. Ja. I de här vattnen är den 46 centimeter. Det är galet stort. Ja, det är så skönt att vi får en sån här på tävling. Alltså det där är en så stor fisk. Ja. Det är helt sjukt. Extremt viktigt för Big Fiven också. Det är jätteviktigt. Får vi 3 sådana här riktigt över 40, då är vi riktigt glada. Coolt, Henrik. Ja. Vad hände egentligen? Tog den löst eller vad hände? Nej, jag kastade mot vassen och sen plockade han upp betet ifrån botten. Men så kul. Har du den där? Där har jag den. Det är så sjukt med den här masken. Du bara låter den ligga på botten. Och särskilt den här som heter Powerworm. Den är smaksatt. Jag tror fasiken man hade fått en abborre på den om man hade hängt den under ett bullflöte. Det är en riktigt fin... Ja, var med ja, med det är en fin abborre. Det är en fin borre. Jag kör ju ultratunn fluorskidlina. Och så MGX. Superlätta grejer. Den är bra, Tobbe! Yeah. Yes, den är jättefin. Ja. Det är en 40 i alla fall. Det är en 40, ja. Grymt. 5 grams bullet weight. En Powerworm Motor Oil smaksatt. Fiskade jättesakta inne vid vassen. Jag visste att det var ett superställe. Men man är alltid lite livrädd när man kommer på tävlingen. Är fisken där? Vi var här inne, vi fick inte riktigt svaren. Men nu, fisken är på plats. Nu handlar det bara om att vi ska vara tillräckligt bra för att fånga den. Och Abu, vi är heta i år. Jag har ju fiskat abborre länge. Och när jag började fiska abborre riktigt seriöst för över 10 år sedan, då kollade jag alltid på bassfiske. Och på den tiden hade vi inte så mycket grejer i Sverige, men jag brukade beställa såna här maskjiggar från USA. Och jag märkte ofta att när fisket var jättetrögt, då var dropshot eller typ i skärgården sån här Carolina eller Texas rigg med en sån här mask som man tar hem jättesakta på botten. Ofta det bästa. Och det är det jag står och gör. Väldigt, väldigt långsamt. Och nu kanske fisket är på gång här, Henrik. Det är en fin fisk där, va? Ja, den känns bra. Jag är med hoven om det är en fin fisk. Ja, den är bra. Kanske kommer igång nu. Ta det försiktigt bara. Försiktigt bara. Dra bromsen lite. Ja. Den där är jättestor. Ja. Kom igen då. Ja, så jävlar. Det här är en jätte, Henrik. Den är också jättefin. Den där är jättestor. Den där är typ över 43. Den är över 43, ja. Tobbe drog precis en på 43 centimeter. Ja. Det här är också en långsmal fisk. Vi ska se hur lång den här kan vara. Ska jag hjälpa dig med den? Ja, vi gör den. Åh, jädrar. Och så... Här, har du den? Jag har den. Stäng munnen där ordentligt då. Alltså den är så här långt över 47. Jag tror inte den kan bli längre dock. Den är så här, du ser Johan, den är så här 47,5. ...47 kärlek. Jag tror vi har ett snitt på 42-42,5 där omkring. Och vi har väldigt stora förutsättningar att förbättra snittet där. Så en sån här start, alltså det gör också att man kan fiska avslappnat. Oavsett om det blir lite trögare så man stressar inte iväg. Man fiskar avslappnat, man tror på det man gör. Det tycker jag är det viktigaste. En kavalkad av drömfisk tittar upp i Abus båt. Som andra team över 200 cm sprider sig nu en god känsla i båten. Nu kan man bli riktigt farliga.
vanliga grejer också. Bara göra några kast. Gör det. Välkommen abborre till! Ja, fan du är fan helt otrolig. Ja, den här känns... den här är stånk. Men nu har man fått lite gräs, tror jag. Ja, gubben. Ja, Nej, är bra. Jag kör flippen. Nej, inte med den där. Nej, du flippar ingenting. Det ska inte flippas här inte. Är du med? Ja, jag är med. Så snyggt. Boom! One down. Fy fan vad bra det är. Tack. Det är en till tank alltså. Ja, det är bra. Men de är stött. De har käkat lite löja. Så jäkla nice. Fisk? Ja, nu är det bättre. Men det här är nog en gädda tror jag. Nej, det tror inte jag. Jäklar vad han tog på slacket alltså. Då är det en abborre. Nej, det här är gädda. Det kan jag säga direkt. Jag har fiskat gädda alldeles för länge. Eller så är det en bra... Nej, det här är gädda. Det här är en bättre fisk. Undrar om min sitter i käften på den här. Börjar på tala om munspelet, Mr. Gäddfeber. Ta den där fram. Jag kommer fram. Ta en större hålen då. Nej, där går Nej, ta den där. Nej. Nu sitter... Nej! Åh, vilken jävla grej. Kolla wobblen på utsidan. Du, han flippade in den. Ja, den är böld... Såg du flippen han gjorde? Jag såg ju det. Man ska inte chansa med... Vet du vad som var så kul? Det var exakt samma sak. Twitch tweet, och så bara tittade jag på linan så såg jag hur bara... Ja, det här är kul. Det var inte de här vi skulle ha nu då, men det är roligt. Ja. De simmar här de med. Ja, för fan. Ja, det är riktigt kul. Det är så roligt med det här lätta fisket alltså. Ta en mått på det där alltså, för det där är ju bättre än 66 alla dagar i veckan. En riktig liten gädda. Det händer grejer här. Det är roligt. Jag ger mig 17 på att vi kommer dra ett par till 40 här. Håller du på glider nu gubben? Nej, vi ligger på samma. Jag har inte pillat på något. Så. Det är lite frossa. Det är lite så här. Det är faktiskt kul. När man riggar med en offset-krok så brukar jag liksom dra till jiggen så här så man öppnar hålet så det glider undan lättare. Är kroken blöt så blir det i princip ingen friktion alls. Man tar bara och drar till den lite så är det jättelätt för fisken att trycka undan den i hugget. Funkar jättebra. Jäklar, han inte ens börjat veva och satt den där. Godkänd borr. Kör mycket gräs. Lite bättre. Zoom. Ja, fint. Jörgen. Okej. Jag trodde den hade kört ner i gräset, men det var faktiskt en riktigt fin abborre. Ja, du sa du inte liten bara? Nej, det sa jag inte, men jag trodde den hade kört i gräset. Det var det som gjorde att den var lite tyngre, men det var inget gräs. Det var bara en väldigt fin abborre. Och han sopade i sig den där. Jag hann inte ens börja veva. Jag tacklade på allt efter gäddfadäsen här. Kastade ut och skulle börja veva och då satt den här där. Va? Jag är lika förvånad som ni är. Så där var en förflyttning till den här supergrunda, eller lilla avstängda viken som vi verkligen kämpade oss för att ta oss in i. Gav frukt, 40 centimeter. Riktigt vacker abborre. Får den gå tillbaka. Sopa i sig en bultis. Alltså, det är kul. Den här har verkligen lyst nu. Vi har ju provat runt lite grann, men just den här färgen och det här betet har ju varit... De hugger riktigt hårt på den. De sitter långt ner i svalget och
Det är bra, man ska lyssna på vad fiskarna säger. Berättar de att det är det här jag vill ha, då ska man ge dem det. Jätteenkelt. Alltså, ser det vettigt ut vid lunchrapporten, då bara ligger vi kvar här och maler hela dagen. Ja. Fan, är den fisk i den storleken. Och Ja, det är ju inte den enda. Säkert någon som är större också. Ja, men 100%. Vi hade ju 5 sådana här sist ju. Ja, men vi ska lätt kunna få loss ett gäng fina fiskar här. Alltså, de smyger runt här hela tiden. Ja, det verkar så. Fan, jag hann inte ens veva med den här jiggen innan det högg alltså. Jag hade på några kast innan du fick den, så hade jag på en tyngre fisk där ute också. Är det så? Bara liksom mottog och sen var den borta. Det är lustigt, för in mot land här som den sopade men det var ju exakt samma område. Ja. Han slog på... Snyggt! Han slog på en tvärnit där uppe med bilen och undrar vad fan är det som försiggår i min vik. Hur känns det? Anständig fisk. Coolt. Det gäller att hitta de där rätta grupperna. Så går den fast i gräset. Eller, den är kanske inte så stor. Bättre än 30 i alla fall. Gött. Jag kör med vår lilla nya hov här. Den är så smidig. Jag har gjort en mindre modell på vår populära hov. Som lämpar sig för landfiske och streetfishing och sånt. Den är så liten och nätt att ha med sig liksom. Fick en 34 centimeter, ingen jätte, men nu har vi i alla fall fyllt pappret så det är en bra början. Ska vi se om vi kan uppgradera här lite efterhand. Lite häftig färg, den har inte så många ränder, den är nästan helt blek. Snygg liten bara. Ta och släpper den. Han rullat hela tafsen och flätlinan in i munnen. Sabotör. Han ville verkligen ställa till det för mig. Hemska djur. Det är bara flätlina rätt in i munnen på den. Kul man var. Flätlina, satfläsk. Prova en annan grön färg som jag har här nu för att bara se. Sist funkade den bra när vi var, inte här men inne i viken fick jag bra på den. Ja, du körde den där? Ja. Abborrarna kan ju vara så petiga så det löjligt emellanåt alltså. När de är lite tröga då kan det vara enorm skillnad från färg till färg. Är det napp? Försiktigt nu alltså. Kör för färg nu? Ja, det är den. Ja, där så. Här gäddjävel såklart. Beta upp skärten. Är det så? Tack för den. Är det bättre eller? Ja, men det kan vara en gädda också, jag är inte säker. Jag hoppas på att det är rätt sort. Lite tvivel. Nej, den släppte. Det är helt ny jigg så att vi får nog svar snart. Satan Jörgen, det var en abborre. Det är inte ett bitmärke i grejerna. Det där var en riktigt fin fisk alltså. Jäklar. Det är kul. Fast jag tappar den så är det ändå kul för att det där var en riktigt bra fisk. Shit. Det var också långt in där min 40 högg. Ja. Det är intressant. Det verkar som det är en grupp större fiskar som håller till där inne. Den där var bra alltså. Det var synd. Inte en tendens till bitmärke i jiggen alltså. Det är ju jäkligt spännande. Fan Jörgen, de bor här. Nu ska vi ska bara plocka fram dem. Vi har hela dagen på oss att göra det. Vi ska bara plocka fram 4 till. 4 sådana till, ja. Ja. 4 hugg räcker för att vinna den här tävlingen idag. Jag vet inte om det räcker för att vinna, men jag tror man är bra med i alla fall om du har 5 sådana fiskar. Ja, men om den som jag tappar nu, den var bra alltså. Sällan man tappar fisk alltså, men där kom det. Bra Jörgen. Tyvärr inte så stor. Så den är nog bättre än vad minsta. Jäklar vilka häftiga ryggfenor de har. Väldigt stora. En liten upgrade i alla fall. Den är rätt lång. Ja, jag tyckte den så länge ut än vad jag trodde.
Vi tar och mäter han. Den är 36 så jag får inte den till 37. De är så kopiöst fina i färgerna här. Den här guldgröna färgen och röd-orangea fenor. De är så jäkla fina. Och bulltisen dominerar stort där. Alla som har testat den på gädda vet ju vilket fantastiskt bete det är. Jag kan säga den här nya abborrstorleken på 9,5 cm, den kommer att skörda. Det är ett magiskt bete. Har samma fina rullande gång, liksom man kan fiska den i alla farter, både långsamt och snabbt. Viktiga fiskar för Westin. Nya haket verkar hålla de abborrar de behöver för att placera sig högt upp idag. Det är som bollar med gräs som står emellan de här. Där hade jag. Spinnerbait. Jajamän. Du går för Big Five du. Yes. Du ska fånga gädda. Ja, men du tar mängden nu så känner jag liksom. Det där var inte gädda tror jag inte heller. Det var en bra efter. Var det? Jajamän. Kom som en pil här. Jag tror den tycker den här är lite stor men... Prova med spintailen. Ja. Och bara veva ytligt då. Om de nu visar intresse för den där liksom. Ja, då kommer ju inte den här vara ny. En fett nu tail. Vakar det här ute. Ja, jag vet. Stort plask här ute. Ja, precis där. Upp och veva bara jätteytligt nu. För den där kommer gå i annars. Kan vara grov borra. Så får vi igång jag idag. Så då är det ju helt... Kan bli väldigt kul, ja. Nej! Var det där abborre så är det ju grovt alltså. Ja, det är men det. Alltså, hade det varit gädda så jag tror jag den har suttit i det. Där. Eller? Ja. Ja. Jag säger det. Vad säger du? Att det är fisk där nere. Bra bolle. Det är bra. Måste den vara. Hål. Ja. 100%. 100% hål. Ligg kvar. Ja, det här är en bra borre. Ja, det är det. Eller? Jo. Ja, det är fint. en godkänd i alla fall. Så ja, nu 2 kvar som vi fyllt pappret. Få på. Shit, vad gött. Vi ser att våra kära vänner Mattias och Viktor börjar närma sig här. Så att ligger och sneglar lite på oss. Gärna inte visa att vi har dunderfiske här. Återigen på kanelbullen just nu med ribwormen då. Och ribwormen alltså, jag fiskar den här så extremt sakta. Och egentligen inte använder mig utav riggen särskilt mycket utan jag bara vevar den in väldigt sakta. Och så exponerar sig kroken här sen när de hugger liksom. Så den här verkar de gilla idag, bra färg också. Det är lite mulet idag, då kan motor oil färger vara riktigt bra. Körde en offset-riggad My Name is Jeff. Och den här lilla godingen, jag ska bara ta en snabb här. Jag tror att den är i alla fall över... Jo, det kommer vara. Ja, vi har precis fyllt pappret och... Det tog ju betydligt längre tid än vi hade hoppats på. Och det är betydligt mindre fiskar. Men ja, det är så det är nu. Nu är det bara att fortsätta och gnugga på och se om vi får loss någon här. Annars får vi nog
byta taktik. Ja. Vi visste byta plats. Att här skulle det vara... Det är relativt svårt fiske. Det är ganska stora områden och det är mycket gräs och sådär. Men att det skulle vara så här svårt, nej, det trodde jag inte. Men vi får ju fortsätta grinda som man säger här i produktionerna. Grinda på. Nu. Bättre? Ja. Det såg borrigt ut. Det är borrigt. Kom igen. Kom igen nu. Det kan inte vara en hög 30. Ja, den är fin. Är du med? Ja. Bra Matte! Tell on down. Bra. Ja. Det där är en hög 30. Ja. Det där är en hög 30. Ja. Det är de här vi ska ha. Gött. Ja! My name is Jeff. Yes, my name is Jeff. Och nu bara snurrar jag runt här. Jättefin borre. Det är precis de här vi ska ha. Vi stod här och höll på. Vart är de? Vart är de? Vart är de? Här kommer man. Yes, skönt. 40. Bra nice. Matte. 40. Mr. Holgis. 40 centimeter abborre. My name is Jeff. Det är de här vi ska ha. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Nu kör vi. Yes! Fan vad skönt gubben. Ute på här igen. Riktigt, ja. Det är om vi ska gå upp så långt vi vågar ditåt och kasta långa kast liksom och täcka om de går fram och tillbaka. En gnutta hopp om framgång tänds hos 13 Fishing efter en riktigt fin toppfisk. Nu behövs fler av den kvaliteten för att kunna slåss med de ledande lagen. Endast 1 timme fiske återstår av förmiddagen. Så där då. Nu kommer vi till vårt andra ställe här. Som vi hade jäkligt kul fiske med hårdbeten. Vi kör lite twitchbaits här. Här var ju mängden fisk väldigt bra. Det var bara frågan om vi skulle hinna få någon större innan. Att de små hann fram hela tiden. Får vi se, det kanske inte finns en fisk kvar här. Jag kommer börja med en Scout Twitch. Gå ner lite djupare. Jämfört med typ en Shadow Wrap eller någonting. Så istället i sig är ju en vasskant med ett klassiskt natibälte ute. Gäddställe helt enkelt. Börja med att trasselasse liksom. Det ser ut att vara fisk på structure scan här. Är det så? Vänster höger då. Då är de kvar. Nej, alltså inga växter här. Där, vänta, där. Där. 17 meter bort. Där. Där. Den här är bättre. Det känns fint. Jag kan säga så här, med den där starten, då kommer jag sätta på ett hårdbete också. Inget monster, men en fin borre. En gädda. Nej, det är en abborre. Den är ganska lång, eller? Ja. Den här är rätt lång. Kan den vara över 36? Det tror jag. Va? Den här var ju fin. Ja, tjockis. Den här var ju fin. Den här är över 36. Så, en 37 uppgraderar vi 1 centimeter. Man vet aldrig om det bara dör fisken, så det gäller att mäta de här och... Yes! Skönt. Det är fruktansvärt kul det här jerkbait-fisket efter abborre. Jag twitchar hem betet rätt hårt så här. Och sen har jag ganska långa vevstopp, så det är ofta i vevstoppen, eller nästan alltid, som hugger kommer när wobblen står liksom stilla.
Till det här fisket så ska man ju helst ha ett rätt styvt spö. Rappt. Vi kör vårat Twitch and Jerk spö. Har vi döpt det. Också otroligt skönt spö att fiska lite tyngre jigg med och sådär. Men det här är verkligen helt perfekt. Så när du liksom snärtar hem betet så här så känner du att klingan stannar direkt. Det svampar liksom ingenting. Varför inte? Nej, faktiskt. Alltså nu kör jag det mjuka spöet. Men det här känns bra. Är det så? Ja. Iver. Så det här känns... Kan jag gädda också. Nej, vad fan en abborre? Jag hoppas att det är en abborre. Det här känns ju sjukt bra. Vilken jävla borre. Och den kräktes ut. Det är kilos. Det är helt coolt. Efter allt rassel så fixar jag som jag knyter på det nytt. Tar jag fel spö, tar vi åt mjuka vibkarspö som jag bara slappnar kändes. Rossen. Vilken firre igen alltså. På riktigt. Vi är 5 över 40. Det var nära. Nu är det kaos i båten. Ja, vad ska man säga? 5:e fisken över 40 centimeter idag. Oj, de bara kräktes upp löjer så de går i vasskanten här precis i naterbältet och käkar upp dem. Jag är så nöjd! Jag är så nöjd! Spelspö till trots. Jag kunde rigga spelspö. Gick bra. Det är så jävla jobbigt med... Jag har för dålig kondition för det här. Rallyfisket. Men nu kunde den hamna på fel spö. Same but different. Vi har tagit fram ett vibb- och spinnarspö egentligen. Väldigt, väldigt djup hela kon på. Man inte ska tappa fisken när man väl har krokat på dem. I min stress här med Niklas och rally så tog jag fram och tacklade fel spö. Sen blir det när man är uppjagad. Det har varit en rolig fight ändå. Bra böj. Verkligen. Men det är mycket svårare att få betet gå sida till sida, gå på samma sätt och känslan om man har lite för mjukt spö på det. Så nu ska jag tackla upp det på rätt. Men det här var ingen gigant. Men jag är inte orolig för att vi inte ska lyckas ta 2,40 idag. Det är bara frågan när vi får lunchrapporten hur det har gått för de andra. Jag tror det är de som ska vara oroliga för lunchrapporten. Ja, jag tror också det. Det ligger inte sist i alla fall, det kan jag säga det. Nej. När jag fiskar de här wormsen, till exempel Texas rigg, försöker göra långa utkast. Direkt när det blåser mycket nu så jag spänner upp linan. Och sen drar jag ofta hem betet långsamt. Tar hem lite lina, drar i betet. Och ni kommer känna när abborren tar upp den här från munnen. Och har man dragit spöet för långt bak, då ska man snabbt veva till lite och sen sätta kroken allt vad man kan. Men jag står alltså långsamt och drar hem den här masken över botten. Så det är ganska viktigt att ni hittar rätt jiggskalle, eller rättare sagt rätt bullet weight. Och nu när det är sådär 1-2 meter djupt, då använder jag ofta 5 gram. Det tycker jag funkar ganska bra. Där. Bättre fisk. Härligt. Skulle jag tro. Jag säger bara powerworm. En långsamt krälande daggmask som abborren inte kan motstå.
Ser faktiskt bra ut. Ja, det gör faktiskt väldigt mycket på det här maskfisket att det är lukt på betena, har jag märkt. Och hos Berkeley, den känns bra. Där har de ett helt laboratorium där de testar såna här grejer. Och låter maskar simma runt i akvarium med bässar och det är hej och hå. Det är en fin fisk, Henke, tror jag. Vad han drar. Vad sa du? 40 i alla fall. Nice. Det är en ja, power. men det kan fan vara en 41. Ja. Gött! Är det en 40? Ja. Då har vi alla över 40 nu. Har den, Johan. Vi kör vidare. 40 centimeter Berkeley Powerworm. Ja, men detta fisket känns så pass bra nu liksom, eller en bra start. Vi ska försöka förbättra 2 fiskar till. Vi har 2 minsta på 40. Så vi skulle gärna vilja haft upp dem till 42 ungefär. För då känner vi att vi har så pass bra snitt så det är svårt att förbättra det liksom. Då får man chansa liksom att de andra inte lyckas slå oss. Och i sådana fall så kommer vi gå på gäddfiske och försöka få en bra Big Five-gädda. För det finns heta ställen för just stor gädda i dessa vatten. Så det är våran plan. Sen får vi se om vi förverkligar den. Där har hon. Den kommer inte höja oss. Ja. Men det är en bra fiskare, men den... Vi behöver riktiga giants nu bara. Hade det inte varit så att det hade varit predatorfight idag, då hade den här fisken legat ganska risigt till. Han hade förmodligen rykt, som vi brukar säga, blivit panerad. Det tycker jag är en av de stora glädjerna med att fiska. Och också en av de stora glädjerna med att fiska abborre, gös, öring. Att man kan äta upp dem. Bra fisk. Ja, det är svårt att säga, men jag tror inte den är pytteliten. Var med hov. Det är en bättre. Är det? Ja. Här, ta den här. Går det här? Yes. Det här är jättestor. Ja, det är en 43. En lite stabbigare fisk. Lite rund, inte bara långsmal, så det är svårt att säga hur lång den är. Men jättefin fisk. Fortsätter sluka de här puls och tjäd. Tappade den där? Den är riktigt fin. Det är en jättefin. Det är en riktig ross. Johan är med. Kan vi ta den här? Ja, denna sidan. Den andra sidan. Här. Vänster sida. Mot ankaret. Ta det lugnt bara. Yes. Alltså det är så galet där. Det är galet. Det här är galet, för nu har vi 5 bra fiskar. Jag hade lite svårt. Jag körde lite tjädjig. Gick tillbaka till powerworm. Segbetet nummer 1. Får fisk direkt när jag byter tillbaks. Och det här är en riktig ross. Jag tror att utan att veta något om resultatet, så tror jag att det piskar upp Team AB Garcia i stor ledning idag. Jag har svårt att se att de andra skulle ha bättre. Men självklart, man vet aldrig. Men jag hoppas att det är riktigt segt fiske på alla andra ställen utom i den här lilla viken. 45 cm abborre. Vår minsta fisk är 42. Jag säger som så här. Det är kul att Söder Sportfiske utmanar oss igen. Men vill man slå mästaren, då ska man få jobba. Det vill jag lova. Idag kommer de få jobba hårt. De är så galet vackra, de här abborrarna. Det är ju en sån fantastisk fisk. Tyvärr har det ändå för abborren som gäddan gått ganska taskigt på ostkusten. De lider av det som kallas rekryteringsstörningar. Och det är att leken fallerar. Och man tror ju att mycket av det som gör att leken inte fungerar är för att det är sån obalans i Östersjön. Normalt sett ska man ju ha ett ekosystem som domineras av torsk som predator. Den är helt utfiskad, man har trålat sönder strömmingsbestånd och annat.
Och vips så har spiggen exploderat i antal. Det är så mycket storspigg i Östersjön nu. Så man tror att de till väldigt stor del går in i de grunda vikarna och äter upp gäddan och abborrens rom och larver. Och det är därför det är dåligt med fisk här ute. Men de ställena som finns, som är kvar, kan det bli väldigt mycket och stora abborrar på som här. För här fungerar förmodligen leken och de har jättemycket att äta i havet precis utanför. Jäklar. Skit också. Nej, det här tar jag upp om det börjar hända grejer igen. Lägg den där framme bara så kör du finess-stickan. Men jag ska nästan följa... Vi har ju fisk här hela tiden. Vi kan ju driva... För nu driver vi mot våran hotspot här borta. Ja. Nu driver vi dit. Jag tänker om vi skulle fiska av det här först, sen åka upp och sen driva ner på hotspoten här. Ja, men jag bara fortsätta sen. Ja, för då hamnar vi här nere. Ja, men det gör Okej, om du är lugn med det. Jag är otroligt lugn med det. Vad bra. Åh nej! Hade du? Ja, där! Bra gubben! Gå bold! Ja, det är fint, det är fint. Nättigt. Ja, den där är ju bruggigt bra. Nej! Fuck! Åker Talon ner eller? Jag ställer ner den. Den var på en gång innan, hörde jag. Typ 2 gånger innan. För jag började tro det när jag såg löjan simma i mellanvattnet så här spretigt. Att de stora tar tillfället i akt att jaga. Medan de små är lite bottenkrypare. Ja. Kan vara så. Fuck. Ja, det där var en bra fisk. Ja, jag satt på bakersta. Ja, där har vi en. Ja, fin. Ja, det är en riktigt fin. Bra. Snyggt! Revansch! Snyggt gubben! Du är het på bolden. 37 centimeter. Tappade en liknande size. Jag har hittat någon form av kod hur man ska ta de här lite grannare fiskarna och jobba sig upp i tabellerna. 37. Strike Pro Bold. Smack! Nu var en bättre. Oven. Kommer. Jag vet om den känns lite bättre än här. Gädda. Nej, det kan jag säga. Jävlar, det var en borre. Jajamän! Snyggt. Jag sa ju det, i hålet. Coolt. Det där är kul alltså. Lunchtime report. Jajamän. Ding. Ja, alltså vi har inte nått 2 meter än, men jag känner att vi har ett ställe här. Alltså, vi kom tillbaka hit nu. Adam, han mästrade upp dem på bowl när vi kom in här. Och så gled vi upp efter den här kanten, precis i växtkanten. Puff, på en pigster. Så att, Bullethead, nyhet från owner. Jag är helt övertygad om att vi tar ett par till. Riktigt fin finish av CVC när det nu är dags för rapport. I ledning hittar vi superfiskande ABU Garcia. Grabbarna tog ett vågat beslut i början av dagen och kan nu njuta av dess resultat. En bra bit bakom ligger 2an Söder Sportfiske som trots avståndet också har fiskat riktigt bra. Sista lag på pallplats, CVC. Det verkar vara små fläckar av stor fisk som gäller idag. Det är en rejäl nöt att knäcka under eftermiddagen för de övriga lagen. Om jag säger som så här, jag tror de har fiskat jättebra. Jag tror de är på bra ställen. Men jag tror att deras ställen är så mycket mindre stora fiskar än vad det är på vårt fiskställe. Jag tror att de har svårt att hämta upp där om de inte helt ändrar taktik.
Ja, jag tror att man är jättesvårt. Sen kan ju allting vända snabbt, men vi ligger riktigt bra till. Men 47, 46, det... Ja, du vet 46, 47, 45. Det är liksom, det är sådana käftsmällar. Så det är tufft alltså. Nej, grymt nöjda. Men jävlar! Ja, det ser jag lite av nästa i alla fall. 46, 47, 42, Henke 45. och Tobbe. Som sagt, hatten av. Vilka borrar! Jävlar vad fina firrar. 46, 47, 42, 45, 43. 223. Okej, men då ligger vi 3. Hackhjal på Söders, 10 cm efter... Nej, 12 cm efter Söders. Och Abu ligger ju liksom... De har ju gjort det så bra. Men smält 8 cm, vet du hur liten den jiggen är? Den är mindre än vår minsta pigment. Men det blir svårt att slå Abu idag. Shit. Ja, det är ju fantastiskt svårt. Ja. Det är något jävla superställe han har. Ja, jäklar vad de har gjort ett bra jobb. Det är sjukt alltså. Det är ju inga dåliga fiskar. 47, 46, 45. Alltså, ja, imponerande. Imponerande. Men nu har vi, som vi trodde, en rejäl uppförsbacke. Ja. Vi hade ju väntat det liksom. Men det är Savage Gear som också är här. De har det ju också svårt. Alltså, det verkar inte vara någon fart här direkt. Så det blir tufft att ta dem. Men sen är det ganska vidöppet. Ja, alltså vi har ju 2 fiskar kvar som sagt. Men det är inte orolig för att vi inte kommer få. Men vi behöver ju upp och få 5 41-er. Ja, spännande. Du vet väl om att alla prylar som används i Predator Fight kan köpas på www.sportfiskeprylar.se. Och du, glöm inte bort att lämna en tumme upp. Och glöm för guds skull inte att prenumerera på kanalen. Vi ses nästa vecka.